rocken. Popen. Jag hade en orgelspelare hemma i byggnaden och spelade i Brunhuset. Han var inte så nöjd med popen. Han tyckte det var mest bara dravel. Han spelar ju i kyrkan, i Brunhuset i alla fall. Nu börjar vi. Ja. Jag börjar först. Inte alls de år som gått, när det är fina stunder. Det är minnen som jag fått. Vissa snösteg har gett mer som träng. Men varje misstag var noga genomtänkt. Men hellre en skrycklig själ än ett snett skrycket liv. Jag kan ha en druven karaktär, men jag vet så väl vilka jag är. Kan jag känna mig skrycklig när vännerna frågar allt går i moln. När jag närmar mig 70 och vännerna frågar från vilket håll. Allt som skänker behag behöver bli. Om jag tänker en dag inte lätt. Manegen måste krattas, för löven ligger tätt. En annan hattar mest, men fattar visst att kratta bäst som kratta syns. Har jag strävat och strävat och bävat ner i de diken som jämtligt gott. När dryften av min mage och viljan dämmen, då tar jag Viagra och blir som cement. Mitt liv och ålderns höst är ett år. Som jag kommer att komma levande ifrån. Jag putsar på min glans med stark begär. Men har man verkligen någon chans hos Sankte Per? Thank you.